Hej och välkommen till Nytt på Qboss avsnitt 2. Och idag ska vi ta en titt på MF3-RS3. Det här är då en ny 3x3 från Cubing Classroom-serien. Och ja, det här är då en budgetkub, eller är det i alla fall i budgetkub-serien. Men den här är lite annorlunda, för den kostar faktiskt lite mer än vad de har gjort tidigare. Och dessutom så känns den lite lyxigare. Man kan faktiskt se bara på förpackningen att det har blivit lite lyxigare. Här har vi då en MF3-RS2. Så det här är den tidigare versionen. Och den kom bara i en sån här liten simpel låda. Och nu har man då steppat upp det till något lite mer snyggare, lite mer cleant. Och ja, vi kan ju ta och öppna den. Så får vi se. Man får faktiskt med lite andra prylar också. Här ska vi ta fram den i stickless. Så den finns i två olika färger alltså, svart och stickless. Och om man tar ut den så ser man under att det finns ett kubställ. Och det här kubstället står det Moju på och det är ihåligt så här. När man ser den så här, jag vet inte hur bra kameran fångar den, men det känns verkligen så här lite billig och plastig. Jag tycker inte det här är lika snyggt som så här standard kubställ som Moju har eller våra Qboss kubställ, men ja, den får man ju med utan någon extra kostnad, så det skadar väl inte. Här inne så ser vi också en skruvmejsel. Och sen har vi så här Moju samlarkort. Så det är lite mer likt de här lite nya lyxigare kuberna. Samma sak följer ju med den svarta kuben här. Då när jag har visat det så kan vi ju lägga bort lådan. Det är också ingen skillnad på de här två kuberna förutom färgen. Den här är svart med klistermärken och den här är bara stickless helt enkelt. Så vi kan lägga bort den svarta. Det första jag la märke till när jag såg den här kuben är att den har lite annorlunda nyanser än vad den förra hade. Så om vi tar en titt på den så ska vi se, jag vänder den likadant. Den röda här är mycket mörkare och det är samma sak med den blå. Och orange är samma, grön är samma, gul och vit är samma. Men det gör ganska mycket skillnad. Den här ser ganska annorlunda ut. Den här påminner mer om det här som kallades regular stickless från Moju förut. Och ja, om du gillar det eller inte, det är ju helt upp till dig. Men så är det i alla fall. Den finns bara i en stickless version. Kuben är 56 mm, vilket är standard för dagens. Lite mindre än originalet Rubik's med 57 mm då. Och ja, det första man märker när man vrider på den är att den är faktiskt lite torr och lite långsam. Så i början så var jag inte jätteimponerad av den här. Man märker också att den har lite så här hårdare plast och känns lite mer robust än MF3-RS2 som var väldigt lätt. Och känns lite billig i plasten. Den här plasten känns som att den har lite högre kvalitet. Men just att den är så här torr och lite långsam gör att det inte känns jätteimponerande. Men jag la i en droppe av Luboss Drive och jag ska ta fram den kuben. Här har vi den kuben som jag testat sen tidigare. Och jag la bara i en droppe och genast så blev den mycket snabbare och känns mycket bättre på en gång. Så det här är absolut en kub som jag skulle rekommendera att du smörjer. Du måste inte använda specifikt Luboss Drive, men jag gillar det så jag använde det smörjmedlet till den här kuben. Och det fick en jättebra effekt. Den är jättesnabb och den här torrheten den försvann, så jag är helt nöjd med det. Nu sa jag jättesnabb och det är inte riktigt rätt. Den är jättesnabb i jämförelse med hur den var när jag tog ut den ur lådan. Men egentligen är det här mer en kub åt kontrollerbara hållet. Det är inte så att den bara glider iväg ur kontroll, utan det känns bra. Bra balans. Inte extremt snabb, men den är ändå snabb, så du ska inte ha problem med att den är för långsam. Om det inte är så att du verkligen älskar de absolut snabbaste kuberna, då kanske du inte gillar den här. Men ja, när det gäller själva prestandan av kuben så är den riktigt bra. Om vi kollar corner cutting så är den otroligt bra. Det där, nu körde den åt det hållet, vilket var inte det jag väntade mig. Reverse så klarar den ju typ en bit så här. Och om jag kör lite mer så händer ju det jag provade först. Då går den åt andra hållet. Så jag kan knappt få den här att fastna. Nu lyckades jag. Så det gäller, det finns typ en absolut minsta position där den fastnar. Kör lite mer höger eller lite mer vänster så går den. Så det här är liksom top notch, precis i klass med de dyrare speedcubesna, fast det här är en budgetkub då. Så det är otroligt bra. Corner twists, jag tror inte det kommer hända, men det är ändå hyfsat lätt. Det är inte som att det är jättemycket motstånd där, men det bör inte vara något problem.
Och ja, jag har försökt prova att ta isär den här eller sånt, men det är nästan irrelevant med dagens kuber. De poppar inte. Så ja, i allmänhet, så bara sett till prestanda, så är det här en riktigt bra kub. Den är välbalanserad, känns robust. Den är inte magnetisk, vilket jag tror många ser som en stor nackdel jämfört med dagens kuber. Men om vi ignorerar att den inte är magnetisk då, så är det absolut en kub som jag skulle kunna säga ligger i toppen. Jag ska vrida lite på den så ni får höra hur det låter, kanske göra en lösning. Vi kan faktiskt göra en lösning här på en gång. Nu har jag ju kameran framför mig och det är lite svårt att göra en lösning när jag tittar igenom kameran. Men jag gör ett försök i alla fall. Och det var ett lätt kors i alla fall, tack och lov. Då kör vi. Och jag fick just PLL-skip. Det var lite oväntat, men kul att jag fick det på kameran i alla fall. Ja, den låser inte upp sig eller något sånt. Det flyter på väldigt bra. Personligen så hade jag ju föredragit magneter. Och något som är intressant med den här kuben då. Ska vi se om jag får upp den. Om man tittar inuti bitarna här så ser man att där så finns det en sån här liten ficka för magneter. Så den här kuben kommer att komma i en magnetisk version, men vi har den inte på Cubase än. Och det är i alla fall bra, det ska bli kul att få testa den. Den kommer troligtvis vara den bästa magnetiska budgetkuben skulle jag gissa. Just nu så skulle man kunna påstå att det här är den bästa budgetkuben. Men den kostar ändå 100 kronor, så det är inte så här, det är inte en jättebillig kub. Men den är billig i alla fall. Så det är som ett mellanting mellan en dyr och en billig kub. Jag skulle också vilja kalla det här som ett mellanting, bara som själva kuben. Den presterar väldigt bra som jag har visat er nyss. Men den är ju ändå ganska basic. Om du jämför med dagens kuber som är magnetiska, eller att man kan byta magneter, man kan byta fjädrar med GS Nuts från Gun och så vidare. Det här är liksom bara en vanlig standard 3x3, så det är inga konstigheter. Men alltså, känslan av den här gör ju att det känns som det är ganska hög kvalitet i jämförelse med MF3 RS2. Så om du äger en Avlong, det är fortfarande en av bästsäljarna på Cubase. I jämförelse med den så känns den här väldigt likt. Man skulle nästan kunna missta det här för en Avlong. Och den är ju lite dyrare och det är en äldre modell, så den är inte lika bra när det kommer till exempel corner cutting. Och den har hyfsat lätt att corner twista. Då tror jag att den här är lite bättre. Så det är absolut en bra kub för en specifik marknad. Om du vill ha liksom ett mellanting av allt, en väldigt simpel kub men som ändå presterar bra och inte är dyr, så tror jag absolut att det här är kuben för dig. Men det kommer inte att bli en kub för mig, eftersom jag har kuber som jag tycker presterar bättre och jag gillar magneter. Så där har vi den kuben. Om du är intresserad av den här kuben så finns det länk i videobeskrivningen nedan. Och med det sagt så var det allt för den här videon. Jag hoppas att du tyckte om den. Om du gjorde det så får du gärna gilla videon och prenumerera för fler framtida videor. Så ses vi nästa gång. Hej!